Välkommen till Kalles julshow. Snöbollskrig, nu är alla unga glada. Ja, hej, det är Kalles julspecial är det här. Ja, idag hade jag tänkt undersöka vad jag ska få julklapp. Ja, förra året fick jag en dagsedel och jag gillade inte den julklappen riktigt. Ja, men så nu får jag gå och kolla här så det inte är något alldeles tokigt igen här. Jag går och kollar. Ja, här har vi granen då, som ni kanske kan se. Ja, eller det kan ju inte ni se, men ja, i alla fall. Ja, alltså det är ganska hårt, stort paket är det och sådär. Jag hoppas det är den där skitballa leksaken Superduper Mega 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 Joe med sin magiska robotdräkt och pungkulor som skjuter granater, 2 stycken feta miniguns och hans supercoola hot rod bepanslad med titanium. Alltså, jag blir nog tvungen att öppna paketet lite försiktigt så här, för nu är jag så nyfiken. Ja, nu ska vi se här. Ja, det är den! Det är den! Det är Super Mega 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 Joe! Jag öppnar och kollar in. Men vad fan är det här nu? Pappa har lagt en tråkig jävla halsduk inuti lådan. Han luras. Nej! Kalle! Jag fick fett med stryk av pappa. Nej, jag välte fina granen. Ja, han gav mig en redig mespropp så strömmade mig med sin livrem. Nu kommer pappa tillbaks här igen. Farväl på dig, min kära vän.